Alltså fattar du vad sjukt det var? Att bara se det ligga där typ helt borta. Nej, alltså. Jag trodde typ att du var... Jag vet. Så jag fattade ingenting när jag vaknade på sjukhuset. Läkaren sa att jag hade haft änglavakt. Pappa som bara satt och grät. Så fattar du hur arg han och mamma är på mig nu, eller? Vad var det du hade tagit? Men, jag hade ju rökt och så. Och så var det något mer som typ... Ja, men kanske inte riktigt var vad vi trodde att det var. Det Ella hade med sig. Ja, men... Det var ju inte hennes fel. Du fattar väl att det inte var hennes idé att ta något alls. Det var ju Ami och Sam. Okay. Schyssta kompisar. Har de ens försökt att få tag på dig? Nej. Jag vet vad jag tänker. Men alltså, det var ju mitt fel också. Jag tänkte typ bara inte. Eller så jag bara... Jag fattar inte. Alltså det bara blev så. Liksom. Alltså, pappa typ skrek att jag hade förstört mitt liv. Alltså hon var så jävla... Ja, men... besviken typ. Usually never cry at all. I would say I'm pretty tough. But it's been a couple weeks now and I still feel stuck in my lungs. And usually I go